Måste tyvärr ta ett stort farväl idag. Idag kommer en utav oss försvinna. Vi vet inte hur länge, men han åker hem idag. Ja, jag behöver ta hand om lite business, om man säger så. Business? Får vi höra, vad är det för business? Nej, men jag ska gå några kurser och så. Men du lämnar oss för det. Du lämnar oss. Elis Karlsson kommer nu svara på allas frågor om vad fan gör han inte i skolan? Ja, Jens. Ja, men hallå, vi väntar ju. Ja, tacka så himla mycket för liksom all support och snälla ni har varit och tittat och prenumererat och gillat och men det har varit fantastiskt. Och så vill jag verkligen tacka min supervackra bror. Så jag har haft ett mål i livet när jag går upp och vaknar och ser honom. Så jag känner så här, där har vi en vacker människa. Han är på bra. Han sa att jag skulle säga det sista. Nej, det tror jag inte på. Det tror jag faktiskt på. Nu ska vi njuta av vår vackra lunch som mästerkocken har lagat. Det känns lite jobbigt att ni båda åker faktiskt. Ja. Vem är det som knackar på? Är det Jakob? Hej. Hej. Vad konstigt. Mår du nu då? Nej, jag mår bra. Lite trött. Jag sover ju väldigt dåligt. Ja. Men annars mår jag bra. Men hur är det med liksom kropp då? Ja, jag går ju på piller och tigerbalsam och Voltaren och ligament typ. Allt. Men jag mår bra. Skönt att du är tillbaka. De har saknat efter dig. Vilka då? YouTube, ja. Hon skriver på Snapchat. Hur mår han? När kommer han tillbaka? Ja, jag kommer aldrig tillbaka. Nej, men nu är tillbaka. Har ni varit ute och åkt idag? Vi har inte åkt sen du har åkt härifrån. Vad skönt, då börjar vi inte vara. Vi har bara redigerat. Du har inte missat någonting. Jag tänkte åka idag, men sen bara nej. Nej. Men så du kan åka nu? Nej. Men när jag vaknar, så det är som att någon har stått och bankat på mitt huvud när jag vaknar. Men sen blir det bara bättre och bättre. Så vill du inte gå och lägga dig? Nej, alltså i natt, jag somnade vid 4. Somnade vid 4? Ja, och jag sov ju 2 timmar varje kväll typ. Högst. Oj. Jag är en levande död, eller om man säger. Fy satan. Men nu är jag hemma. Ja. Det är skönt. Ja. Då kommer vi ha abstinens när alla lämnar oss. Så du behöver komma hit och hålla dem sällskap. Ja, just det. Anton och Ali. Ja, Ali har varit. Det är bara jag. Men jag kanske... Det är bara jag och Oskar kvar. Ja, jag kommer bli. Hej då, Elis. Men du kommer väl tillbaka om någon vecka säkert. Hej då. Får vi se. Jag kanske aldrig mer kommer hit. Jo, det är det lugnt nu. Ja. Hej då. Jag kommer att ta förbi imorgon. Ja. Eller hoppa. Ska ni åka skidor imorgon? Om vi blir klara med skier. Nej, de är på i Östersund hela dagen. Ja, just det, vi har möte imorgon. Jaha, nej, men då jag lägger väl med någon annan. Hej då. Hej då. Om hur många dagar tror ni Elis kommer komma tillbaka? Jag tror på tisdag. Skriv i kommentarerna. Den som gissar rätt får en shoutout. Hej då allihopa. Hej då Elis Sara. Jag kommer ändå ses jättesnart. Och vi kommer inte märka som att de har varit borta. För våra dagar går ju så här. Hej då. Tack. Det gick så fort det här. Ja. Du får komma upp igen. Det ska jag göra. Åh herregud. Hej då. Hej då. Du får komma med in här. Ja. Kom vi in. Åh, Erik. Han ramlade ner. Hej då. Du får gå upp med nyckeln direkt. Nu åker vi mamma. Vad tråkigt. Jag vill inte åka härifrån. Nu packar de ur bilen här. Ni får ha det så trevligt i Stockholm. Ja, det ska vi försöka ha. Jag reser lätt, jag har bara den här. Var snäll, låter mamma bära allting. Jag har allt det här. Ja. Hej då. Hej då. Ha en trevlig tågresa. Ja, tack. Ha det så mysigt i år. Ja. Hej då. Hej då. Ja, nu är vi ju själva igen, Oskar. Det är så tråkigt, speciellt när familjen lämnar. Ja. Eller det är inte min familj, men det är din familj. Ja, men det, är som din det känns fortfarande. Ja, det känns. I hjärtat.
dagen tog slut för oss så här fort. Ja, det gick väldigt fort. Vi lämnar dem och sen börjar vi redigera. Och nu är klockan 10. Men, riktigt bra nyheter är att vi nästan är klara med den här redigeringen. Ja, det vad sa du, 10 timmar? Ja, minst 10 timmar till. Ja, så nästan klara. Ja, så vi har en dag kvar tror jag. Ja. Vi ska skicka in allt i morgon så ska vi se vad han säger. Så vi hoppas på att han... Ah, bra grabbar, ni satte allt på direkten. Men det kommer aldrig hända. Men imorgon? Oj, då är det, händer det stora grejer. Vi ska in. Jag ska försöka ta körkort. Ja. Och vi ska ha ett väldigt spännande möte. Det är lite hemligt faktiskt. Nu får, vad är det? Ja, det är ju klart det är hemligt. Men det är, man kan få veta vad det är. Vi har ju till bolag vi håller på att starta upp. Ja, men då är det inte hemligt. Det heter Mad Friday. Och ni kan ju söka på Facebook där ni får se vad vi gjorde förra året med det. Det är en akrobatik, dans och musikträning. Yes. För ungdomar. Men. Vi vill starta Mad Friday i Östersund. Ja. Och det är det vi ska möta om. Med lite andra företag. Så men vad händer? Jag tänker vi kanske ska berätta vad som händer senare i veckan och framöver. Det är helt oplanerat. Det är det faktiskt. Ingen aning. Jag tänkte att vi hade något. Imorgon ska vi till Östersund. Dagen efter det. Då är det något påhitt på morgonen. Nästa vecka ska vi kanske iväg och filma. Kite. Ja, man kite. Och få testa på själva. Ja. Eller så åker vi till snowcamp. Ja. Om vi får. Eller så blir det något annat. Så blir det något helt annat. Så ge en tumme upp så att vi hamnar på bättre humör. Ja. Och skriv något snällt. She's the one I'm thinking of. Hey.